där man country soundet har. Och landade i Värmland med fiol och stel gitarr. I västra Värmlands skogar där hans farfar haft sin ground. Han ville göra låtar med ett äkta country sound. Han flyttar in i stugan där den ligger upp och bo. Där en gång Charlie Swanson stappat takt till dragspelstol. Men inte Kalle Jularbo som då i flyttad dag. Nej, toner från fiol och från en gnällig stilgitar. När du ut i Värmlands skogar, liksom ibland Värmlands berg, där lever andra takter och tog med annan färg. För vinden slätta lekar, liksom harens glada jakt. De sveper fram i skogarna i lättsam schottismatt. Så nu från röda stugan där den ligger upp och mo. Vi hör hur country spelas fast med värmländs takt och ton. Men inte Kalle Jularbo så då i flyttad dag. Nej, toner från fiol och från i gnällig stildag. Han sitter på verandan i sin farfars gamla stol och fångar kvällens toner på gitarr och på fiol. Men låtarna han spelar är på farfars gamla ground. De leker egna vägar och de får ett värmens sound. På lördagskvällen spelar han på logen ner i byn en countrylåt med värmens takt stiger emot skyn. Men inte Kalle Jularbo så då i middag dag. Nej, toner från fiol och från en gnällig stilgitar. Nej, inte Kalle Jularbo så då i middag dag. Nej, toner från fiol och från en gnällig stilgitar.